knepiga nya grannar som står och spejar på mig mellan. Så de undrar vad jag håller på och gräver för någonting ute i... Nick, vad gör du? Vad är det gör du? I bildningen! Vad gräver för någonting? You'll never know! Digging a hole! Digging a hole! Impossible, and now I'm thinking of all the men. And I am thinking of all.
Tack så mycket!